allt om David Batras nya helvete. Ja, i helgen var det stor gala för att högtidliggöra riksmötets öppnande. Och det här aktualiserar ju frågan, vem har det vidrigaste livet? Är det kungen? Är det Silvia eller är det David Batra? Mm. Och jag ska reda ut det med en whiteboard här. Underbart. Ja, varsågod. Det är spännande. Pedagogiskt och föredömligt. Ja, det här ska jag reda ut frågan. Vem har det vidrigaste livet? Kungen, Silvia eller David Batra? Ja. Så det här, är då, här har nog lite skrivit ner grejer som är vidriga. Ja, eftersom de så gärna blir det här. I kungens fall, ja, en långvarig exponering till usel underhållning. Så är det. Hela hans liv. Ja, han har varit, fan vad han har varit uttråkad. Ja. I sin liv, jag har sett mycket. Silvia, ja, hon kom ju från ett glamourliv. 72 i München och träffade kungen och före dess. Då var hon någon slags värdinna. Det var cocktail, ja, verkligen. Det var fest hela tiden. Ja, sen slängdes hon in i den här världen som då drottning i Sverige. Ja, David Batra, det här är ju intressant. Hans liv är ju vidrigt för att ha förändrats så mycket. Ja. Det, han hade ett roligt liv. Ja, men det har vi ju nämnt. Så här, han är ju känd för att ha haft ett riktigt kul liv. Ja, och kastats nu, in i detta. Och nu har han inget roligt liv längre. Ja, så går vi förbi. Och just det här måste vi säga, i hans fall. Han är ju då en av Sveriges mest kända ståuppkomiker. Oerhört välbetald. Så, ja, så varje jävla timme han spenderar på något sånt här skitevent så kostar det honom pengar. Ja, det finns en alternativkostnad där. Han kunde ju stått för Scania och tjäna 75 000 i timmen, så sitter han och kollar på killen. Och det här har ju redan skett så många gånger att han har gjort miljonförluster. Så är det, inte det bra, nej. Han eldar upp pengarna när han sitter i konserthuset. Ja. Sen naturligtvis Silvia, de första åren så fattar hon inte ens vad hon såg. Nej, naturligtvis. Så det fanns lite språkförbistringar. Ja, det finns språkförbistringar i kungen också. Ja, de har varit mer latenta. Ja, han har aldrig riktigt fattat vad som sägs. Sådär. Ja, det vet jag om. Ja, en annan vidrig grej för kungen är ju att av de här tre är ju den här. Han är den enda som undan. Måste utstå det här for han life. Han kommer inte undan. Han kan inte slippa det. Ja, och det som är trist för Silvia och vidrigt, det är ju hon har fått en skev bild av svensk underhållning. Verkligen. Hon, alltså. Allt det skit hon har sett, hon tror att det är as good as it gets. Så här bättre blir det. Ja. För hon hade tid att gå och se Håkan Hellström på Ullevi eller vad det nu kan vara. David Batra då? Ja, en annan aspekt som är vidrig i hans liv, det är att han kallas nu redan bangare av sina polare. Ja, Måns Möller, Ann Westin och Johan Glans och så vidare. De har ringt honom nu i flera år och sagt, kan du komma på middag? Ska vi gå på den här konserten? Jag kan inte, för jag ska se på folkmusik i Borlänge och så vidare. Ja. Så nu har han då förlorat sina vänner. Okay. Nu ska vi då bestämma, vem har det vidrigaste livet? Ja, det är spännande. Det man ska säga med kungen här är ju, visst allt det här är jobbigt, men... Han tjänar miljoner ändå. Varje gång han sitter där så är det så att han drar in pengar. Till motsats för Batra, han har apanaget, han tjänar pengarna när han sover. Det är en förmildrande omständighet. Silvia Svall, ja, det är vidrigt. Mm. Men, även om det kanske inte kommer ske, hon kan dra. Någon slags Brexit. Någon slags Brexit-sexit då. Sexit kan vi kalla det. Hon kan dra, Silvia. Hon kan dra och då slipper hon tillbaka till glamourlivet. Förmildrande också, David Batra kan också dra. Ja. Men, så här är det. Han har redan förlorat miljoner. Ja. De pengarna är uppeldade. Ja, de finns inte. De kan inte komma tillbaka, naturligtvis. Nej. Och dessutom, när man är en bangare, man får inte tillbaka kompisar. Får inte så många chanser. Nej, det är så här. Så, David Batra, vad har vi här då? Jo, han har förlorat allt! Så faktum är där att David Batra har det vidrigaste livet om de här tre människorna. Jättebra, Phil. Tack så mycket.